blir det inte. Nu är det inte lika kul längre. Jävla rullgrus bara för att det är så dra fint. Ja. Vad gör du? Pissar! Såklart, Peter. Vad härligt. Ja. Du filmar? Nu gör jag. Här vill man inte missa. Och där vet vi inte riktigt hur det blir. Wow. En stor jävla vagn och stängsel. Ja, men det är en helt annan sak. Rushen! Åh, jävla rike. Här kommer du fan inte fram. Ja, vet du vad, Pjottan? Vi vänder. Wow, på riktigt. Du ser en jävla fåra. Ja, jag var nere i diket och smeta. Eller jaha, jag fick inte väl, eller? Nej, här är det. All right. Här är lite mer dygn. Där är Martin. Han är från Göteborg. Han kör motorcykel. Hej Martin! Ja, det. Just. Oj! Där sprang biffen iväg. Tamdjur. Tarmdjur. Man gör korv på de här. Ja, så gör det. Jag kör här så går du där, okej? Bra. Ja. Jävlar, de här är ju liksom bilda klunga. Det är korrekt. Jag får hälsa. Hej hej! Hej hej! Men korta av er också, det är bra. Eller fler kortor. Passera dem först. Om du inte vill ha dem på bild. Du snygg film. Titta, det är lite här väg till villan. Ja, vänta då. Den puttrar för en gångs skull. Jag gör det. Sover gott.
Oj, oj, oj. Du behöver inte vara så rädd. Ja, det är lurigt. Om man hade kört fortare där så hade det blivit jobbigt kanske. Ja, det blir frågan om. Ja, hon står där och ska jaga på sina kossor utanför sin hink. Det möter vi hela det gänget där. Ja. Vi gör så här. Det var ju här vi skulle ha kissat. Det är ju ingen idé att vi möter alla kossorna. Då kommer vi... Nej, då bromsar vi. Ja, det är lite problem att komma upp. Jag kom upp. Men ja, det var inte utan att grälla. Det är jättefint på det vägen där. Gammal. Ja. Hej då, renen. Fina då, va? Ja, jag borde man ta ett kort faktiskt. Det är någon bakom oss, eller? Hej! Ja. Jag hoppar ut grönen. Vilket jävla månlandskap. Det där var 80 här, va? Det är 80 här. Du, jag har tappat en väska för jag. Aj, aj, aj. Du tappar väska. Ja, jag gick det. Ja, du får rätt i alla fall. Men vi stannar snabbt bara här uppe och så åker vi ner igen. Ja, jag drar åt det för att jag tappar mer. Fan också. Det är min stil jag tappar. Helvete. Där ligger den! Woo! Men vi körde ganska hårt upp för berget. Ja, håll. Det är så jävla tjock plast i den där. Men hur kan den lossna? Sitter den inte i massa remmar och spännen och karbor och superlim och Karlssons klister och... Ja, den sitter inte i några egna remmar. Ja, det är säkert skitbra. Jag ska göra en modifiering 2 på din här nu. Vi ska gå från den här modifieringen, så ska vi göra en till. Här ska vi göra en modifiering. Så. Vänta, jag ska visa. Sorry, jag ska inte välta cykeln. Ja, det är lugnt. Det är bra, det är bra. Bra på att lite på det. Alltså den här, om den glider ut hit så sitter den fortfarande fast.